Hejsan, vi har precis varit på Mad Cow Tavern, en jättehärlig nattklubb med två våningar. Jättehärlig musik, allt från 90-tals hiphop till gamla dängar från 80-talet, mycket modern musik också. Jättehärligt ställe att bara hänga på mitt i Townsville. Så vill du gå ut någonstans och ha ett härligt ställe att dansa på med härlig musik, så kom till Mad Cow Tavern.